Och det är 240. Arvid ska bestiga berget som ni ser där då. Sträckan AB är 1600. Så den här är 1600. Hoppas att jag kan skriva det. Vad kan jag hitta här? 1600 meter. Okej. Hur stor är höjdskillnaden från hans position upp till toppen, sträckan CB, den här som vi skulle räkna. Så den här som vi inte, det vet vi inte än. Så har vi, okej, då har vi C upphöjt till 2 är lika med A upphöjt till 2, addera med B upphöjt till 2. Så om vi markerar den här som C har vi, eller ändrar vi som sagt. Det är lättare för oss att hantera A upphöjt till 2, addera med B upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Så A, om vi nämner den här som är A, så har vi 1250 i kvadrat, addera med, om vi behåller BC i kvadrat, är lika med. Kanske jag gör så. Så att vi pratar om BC, längden BC. Är lika med C, 1600 i kvadrat. Om vi sätter det här båda led med 1550 i kvadrat, 1250 i kvadrat. Det var lite långt ifrån varandra. Så får vi, den här är 0 nu, så har vi BC i kvadrat är lika med 16 000. 16 upphöjt till 2, så blev det 256. 56 med 4 nollor den här gången. Sätter det här med 1250 i kvadrat. Så blir det 1 miljon. 562 000. 500. Så. Ni kan göra här också i er miniräknare. Så kan ni göra så här. 1600 upphöjt till 2. Så det är med 1250 upphöjt till 2. Så får ni 997 500. Så. BC. Så ni tar rutan ur båda. Så om jag gör så här då. Shift. Så. Sen shift igen. Och sen trycker jag minus. Den där minus. Så kommer jag, det kommer ans där. Så jag kan jag föra ungefär 998. Så BC blir det. Den här då. Är 999 meter eller cirka 1000 meter.